Hej allihopa, hoppas allt är bra med er. Själv är det ingen vidare om man säger så. För att det ska ju komma en ny lag. Och som alla andra YouTube-kreatörer säger. Det har ju med att det här med barn. Ja, jag håller med dig Siva. Det är så himla tråkigt. Samtidigt så förstår jag varför. Men varför? Jo, jag förstår att du är sur. För jag älskar YouTube. Jag älskar faktiskt YouTube. Det är så... Alltså jag förstår ju samtidigt att det här med barn, att de ska ju... Jag spelar in en video, Siva. Det är en viktig video. Jag får väl ta ner henne. Hon har sin sån här låda som hon älskar att ligga i. Ja. Jag har ingen aning hur det här ska gå. Och det här med barn som jag sa, att varför har inte föräldrarna kontroll över sina barn? Och jag har ju en äldre publik. Runt 24, någonting sånt där. Ja. Men jag förstår inte om jag till exempel skämtar lite. Då skulle det anses som att det är riktat till barn. Alltså om jag är woohoo, då ska det vara riktat till barn. Eller om jag typ ritar eller målar eller ja, eller spelar typ så här barnspel. Visst, barnspel kan jag förstå. Men om man spelar typ GTA, det är ju inget barnspel om man säger så. Svårt, för jag vet att jag håller på att säga så här, men det blir inget roligt när den här lagen händer. Jag har tänkt lite om typ så här, om jag pratar om psykisk ohälsa. Det kan finnas både för vuxna och barn. Psykisk ohälsa. Det finns psykisk ohälsa när man är 10 år. Eller ja, det finns faktiskt. Ja, jag tycker att det är så himla sjukt. För om man pratar om typ psykisk ohälsa eller mobbning. Det finns ju för både vuxna och barn. Vad ska... Nej, jag vet inte vad jag ska säga. För jag tycker det är bara så himla sjukt. Jag har haft vissa videos med barn då. Och då är det ju min kusin som ni har sett. Min syssling som ni har sett. Och att man inte får ha barn med sig längre. Eller man får väl, fast då händer att kommentarerna försvinner. Såna här, ja, det stod ju mer. Jag är inte så himla påläst, men jag har ju ändå läst väldigt mycket ändå, fast jag kommer inte ihåg allt i huvudet just nu. Det är så himla sjukt. För det är jobbigt för alla de som håller på med YouTube.
till och med familjekanaler kommer, alltså, nej. Jag förstår inte hur vi ska göra och vad vi ska göra. Visst, jag förstår ju så här att man klickar så här, ja, den här videon är barnanpassad. Den här är 18 års gräns. Självklart, jag kan förstå det. Men att det står, om någon har en sjukdom som håller på med YouTube, ska den utklassas som ett barn? Alltså om han är vuxen till exempel och han eller hon eller hen som man säger. För det har också jag tänkt i huvudet. Så här, om typ en vuxen människa som har någon slags sjukdom, som har typ en röst som låter som ett barn. Och det har jag tänkt på också. Alltså det är jättesvårt att förklara. För det här tar hårt på mig. Det tar hårt på flera YouTubers. För jag vill verkligen fortsätta med YouTube. Ja, att man måste ändra sitt content. Alltså sin kanal. För man får inte prata typ med en mesig röst. Nu kanske jag låter så här, ja, mesig röst. Men alltså, då ska det räknas som att man är ett barn. Eller att det riktas till barn. Men alltså, samtidigt så förstår jag, men samtidigt inte varför den här lagen ska ses. Eller vad man nu ska säga, att den ska utges att, ja, om du har så här nagellacksborttagning, då ska det klassas som barn. Fast nej, men det finns ju barn som använder nagellack och så. Och det finns ju till och med vissa barn som till och med sminkar sig. Fast de egentligen inte ska sminka sig vid den åldern. Vloggar. Jag älskar att hålla på och vlogga. Och sen är det här också. Jag har tänkt väldigt mycket. Till och med det här med om man gör challenge. Typ som Chubby Bunny eller andra challenge. Då kommer ju också klassas som till barn. Förutom om man inte tar såna här starka saker, till exempel att man tar någon slags den här hakiri-korven till exempel, eller vad det nu kan vara. Då är det ju äldre publik som man har då. Face pie, den här som man skruvar eller trycker, ni vet den. Då får ju man inte köra den heller. För det ska ju utklassas som till barn. Jag menar, vuxna människor eller tonåringar, de vill ju ha roligt också. Ibland måste man få vara barnslig och ha kul. Och det här med familjekanaler. Jag förstår ju med familjekanaler. Men om familjen vill skoja till det med sina barn, nej, men då får de inte göra det. Ja, och jag vet inte ursäkta. Jag vet inte hur jag kommer göra med min kanal.
Jag förstår ju allt det här, men jag förstår inte varför man ska göra den lagen för. Samtidigt så förstår jag att man måste göra den lagen, men samtidigt inte. Alltså, det är så himla sjukt. För man får ju tydligen inte skämta till sig och bjuda på sig själv att ja, juhu. Nej, men då får man sitta så här och bara ja, så är man så här och nej, men alltså man måste ju ha kul när man håller på med YouTube. Och de som är jättestora på YouTube, alltså som Emma och Konrad, Manfred, Jocke och Jonna. Ja, alla. Therese Lindgren. Ja, ni vet. Alla de. Det är så himla sjukt. För jag menar, alla vi människor, vuxna människor, har ju varit barn en gång i tiden. Men i sinnet. Alltså man blir aldrig gammal. Det här talsättet. Man blir aldrig för gammal. I sitt sinne är man barn i sitt sinne. Alla människor har ett barnsinne i sitt sinne. Om ni förstår vad jag menar. Nej, men ja. Och den här videon kommer jag släppa. För jag verkligen vill prata om det här. Även om det är så himla sjukt att varje YouTuber pratar om det här. Men jag förstår deras oro. Vad som händer med deras kanaler. För om man gör fel, om man trycker i fel till exempel, då ska man böta med 40 000 eller 400 000. Eller vad det nu var, jag kommer inte exakt ihåg. Men det är så himla sjukt. Och jag har ju haft min YouTube-kanal i 11 år. Sedan 2008. Det här med att man gör en julkalender. Alltså på sin kanal. För jag har sett att många gör så här julkalender. Eller typ Halloween-sminkningar. Då kommer ju klassas som barn också. Självklart så är det ju... Alltså självklart är Halloween klassat som barn. Alltså att inriktat till barn. Men det finns ju till och med vuxna som har typ Halloweenfest. Så här riktig Halloweenfest. Som inte har någonting med barn att göra. Det finns till och med så här julfest för vuxna också. Alltså på sina jobb till exempel. Jullunch. Nej, alltså jag vet. Men jag har ju 2 YouTube-kanaler till. Ena har jag med en kompis. Och sen en kanal som jag pratar om psykisk ohälsa. Det är en podcast som jag har. Den vet jag inte hur jag ska kunna göra. Vad som händer med den kanalen. För jag menar, det finns ju alla människors problem. Alla har problem. Det är inte bara jag. Det är ni också som har... Nu menar jag inget illa, men alla vi människor är inte perfekta. Det är så jag menar.
Alla har någonting. Och jag har nästan precis nystartat den kanalen. Och jag är jätterädd att den kanalen ska försvinna. Och jag är rädd att den andra kanalen med min kompis och mig, att den ska försvinna. Och den här kanalen Jannike Dahlström, att den kommer försvinna. Nej. Jag vet inte vad jag ska säga. Men jag vill bara säga, ta hand om er. Hoppas ni tyckte om den här videon. Och glöm inte gilla, dela, prenumerera. Och glöm inte att ta hand om varandra. För det är så himla viktigt. Säg